Vi ska göra en reach challenge. Den går ut så här. En har en mask på sig. Och så ska den måla det som jag säger. Och så nu har jag ögonbilder och aldrig ska säga vad jag ska måla. Jag ser just nu ingenting. Det är helt kolsvart. Du, Amel, ja. Du ska måla en sovmask. Nej! Jo. Nej! Jo. Men du bara, jag vill inte måla snöret, va? Jo. Och, men det måste vara i 3D då. Jag kan inte. Okej, du får måla. Du behöver inte måla med snöret då. Jag kan det vara typ så. Får jag titta nu om jag har gjort rätt? Ja. Okej, nu är det... Okej, nu tar jag på mig masken. Och jag ser absolut ingenting. Har du pappret? Har du ens en penna? Ja, just det. Här. Och du... Jag ser ingenting. Vänta, jag måste göra så. Okej, där är pennan. Och här är pappret. Okej. Och nu ska du måla en fjäril. Oh shit. Okej, jag tror att jag är klar. Okej. Ändå fin! Du är ändå fin faktiskt. Hallå, följare. Erkänn att den var fin. Så blev det. Fin va? Stäng av nu. Du ser absolut ingenting. Säg någonting till följarna. Vad ska jag måla? Du ska måla. Ja. En. Huggy Wuggy. Okej. Du målar på pappret. Ser du ens? Nej. Så jag tror jag är klar. Det här blev som en potatis istället. Han rivs på sig. Ska jag måla? Du ska måla Cartoon Dog. Va? Ja. Oh shit. Han kan också... Titta nu vad han gör. Vi kan visa en bild på kart. Ska vi visa en bild på Cartoon Dog sen? Kanske vi kan göra. Ja, vi kan visa en bild på Cartoon Dog sen. Eller hur Amel? Vi ska visa en bild på Cartoon Dog sen. Okej. Så. Vi kommer ta fram den här på den här rutan här. Så ni kan se. Där den kommer komma fram. Så. Det är kanske det ena. Amel har gjort klart sin. Vår YouTube. Jag tror jag är klar. Vår YouTube-kanal heter Amel och Aldrig. Och nu är hans klar. Så nu kan du ta av den, Amel. Oh my gosh. Titta hur det blev.